Avsnittet presenteras i samarbete med Advokatbyrån Ola Tingvall, specialist på brottmål. Och låter advokat Carlos börja ställa frågor till Magnus. Tack. Hej, hör du mig bra? Ja, jag hör dig jättebra. Ja, vad bra. Ja, jag kommer ställa så tydliga frågor jag kan och du kan bara försöka svara så egentligen kort och koncist du kan. Om det går bra. Ja. Din bror Alexander, hur ofta hörs ni av? Och då tar jag sikte på framförallt förra året, 2021. Spontant, inte kanske jätteofta, mest på, inte per telefon kanske, men på sms och messenger så hörs det väl mer frekvent kanske. Skulle du säga att du känner Alexander bra eller hur nära är relationen? Ja. Jo, men det tycker jag att jag gör. Ja. Jag har förstått att du känner till att han har en problematik i botten. Då tänker jag på en psykisk eller psykiatrisk problematik. Ja, det jag vet, han har sagt till mig att han har sökt hjälp tidigare. Så det här med ADHD då. Ja. Att han har sökt hjälp, vet du nog mer om det? Det var tidigare att han nämnde att han hade sökt till psyk här i Örnsköldsvik tror jag det var. Men det är väl kanske länge sedan nu, men... Vet om han har gjort någon utredning, om han har fått diagnos, om han har medicinerat? Vi gjorde ju, när vi var yngre så gjorde vi ju ett besök i Sundsvall där hela familjen åkte ner och gjorde en utredning för ADHD. Och jag har hört så fick han ju den diagnosen då. Och vet medicin, men det funkade inte så bra då. Vet du när det skulle ha varit? Ungefär. Åh, gud. Eller hur gammal han var. Ja, han var inte gammal då. Ja, vad kan det vara? Det måste vara... Jag gissar, men någonstans nästan 20 år sedan i alla fall måste det vara. Alla gånger. Är du äldre eller yngre? Äldre. Hur mycket äldre? Jag är född 82, så att jag fyller ju 40. Jag var ju Alexander. Det är ju... Ja, det är 6 ja. Års skillnad tror jag. 6 år, ja. Ja. Okej. Vet du hur det har varit för Alexander och hans jobb och försörjning genom åren? Jag är inte så detaljerat, men det man har liksom... Märkt är väl att han har gått mellan många olika jobb och haft kanske lite tufft ekonomiskt ibland. Det har man ju märkt. Vill väl låna pengar lite grann ibland och så här. Ja, då vill jag att vi fokuserar på nu i höstas. Hur verkade Alexander må då? Precis innan det här hände så märkte jag med familjen att det var någonting som hade hänt. Han kändes, när man pratade med honom så var det ganska osammanhängande och svårt att få. Man märkte att det hade hänt någonting men man fick inte veta vad. Han kändes väldigt orolig och så, han tappade jobbet och flickvännen liksom, de separerade där och. Det hände mycket på samma gång, kändes det som. Och när du säger precis innan det här hände så märkte vi att något hade hänt. Alltså, det här hände, vad är det du tänker på då? Ja, jag tänker på när vi tappar kontakten med han. Våran mor kontaktade oss andra bröder och frågade om vi hade hört av Alexander. Att hon hade försökt kontakta han i några dagar. Men vet du när det var ungefär? Ja, vi kan ju kolla. Jag kan ju kolla Messenger så vet jag ju ganska precis. Jag vet inte om det behövs så exakt. Det
Hur menar du när var det som ni inte hade hört av honom på några dagar? Ja, det var ju när han hade blivit häktad, alltså den tiden. För då ringde vi ju 112 och fick reda på att han satt i häktet. Okej, kan det ha varit då någon gång dagarna i början av januari? Eller, ja. Han blev gripen 5 januari. Ja, jag skickade till han den 8, säger jag. Att vår mamma försökte få tag i honom, att han skulle kontakta henne. Mm. Och hade du någon kontakt med honom i december och slutet av året? Jo, jag tror vi pratades vid över julafton. Och även kanske i november. Mm. Kan du berätta om det? Kontakten, ska vi ta kontakten i november? I november var ju lite, det var ju då man liksom blev ganska orolig, för då ringde han och ville att jag skulle swisha pengar till en kompis till han. Och han lät väldigt skärrad och liksom, han ville ju inte säga vad som hade hänt eller någonting, men det lät ungefär som att han var nästan jagad av någon, eller lät som att han var rädd och ville verkligen att jag skulle swisha de här pengarna till den här kompisen då. För att han skulle klara dagen ungefär. Mm. Kan du utveckla lite? Tillgång till sin telefon. Va? Kan du utveckla lite? Han lät rädd, jagad och ville ha pengar för att klara dagen. Ja, han ringde inte från sin telefon heller, utan han ringde från sin kompis telefon. Och han ville inte säga vad som hade hänt, för han lät ju väldigt orolig och liksom rädd. Och jag frågade vad som hade hänt, men han ville inte. Det var bäst att jag inte visste någonting ungefär. Men han bedjade verkligen om jag kunde swisha han, den här killen då, 400 kronor. Vilket jag gjorde. Och hur menar du? Han ville du ska swisha någon kille. Varför? Ja, det var det jag inte fick veta. Det var mer ungefär som att han skulle ha till mat och liksom så. Mm. Han hade inga pengar. Och... Mm. Swishade du honom då? Ja. Mm. Och varför, på vilket sätt lät han rädd och jagad? Kommer du ihåg det? Vad var det han sa som fick dig att tänka så? Han lät uppjagad och liksom poängterade hur viktigt det var att få de här pengarna. Jag kommer inte ihåg om han sa ordagrant att det var någon som jagade honom, men jag fick den känslan att han var liksom hotad eller någonting, att han liksom var hos den här killen och gömde sig ungefär. Och hade ingen tillgång till sin telefon, kunde inte ringa från den, om det var för att, ja, jag vet inte vad det var. Mm. Okay. Har du hört någon mer gång att han upplevde som rädd eller var hotad, som du har sagt nu? Inte på det där sättet. Okay. Mm. Var det här någonting som ni pratade om efteråt någon gång? Inte med Alexander. Nej. Vad trodde du själv det handlade om? Ja, det lät ju ungefär som, ja, antingen att han gjort någon dum affär med någon, eller man har ingen aning vad som hade kunnat hänt. Jag försökte ju liksom få honom att berätta, men han ville ju verkligen inte berätta vad som hade hänt. Brukar han låta? Man var ju orolig. Ja, brukar han låta på det här sättet? Har det hänt fler gånger? Nej, inte så här. Det har jag aldrig upplevt. Inte på det sättet. Tog du det på allvar eller verkade det som att han bara liksom svamlade? Eller hur uppfattade du honom? Nej, jag tog det ändå på allvar, liksom att han var rädd. Det var därför jag swishade den här okända killen. Annars hade jag ju aldrig gjort det. Mm. Har du swishat honom någon mer gång i slutet av år 2021?
Nej, det där är nog sista gången jag swishade. Jag gick in och tittade. Primecrime.se. Men däremot så har jag ju lånat ut pengar till han lite, några gånger. Men då har han ju alltid betalat tillbaka. Och det är bara sådana här småsummor. Det kan hända att jag swishade han kanske en gång till i december. Strax innan jul. Ja. Jag har för mig att han lånade 400-500 kronor kanske. Okej, var det frågan om lån då? Minns du det? Ja, han ville låna, för det är ofta liksom till mat och eller snus och sånt där. Han behöver liksom pengar då innan lön och så. Men ofta betalar han ju tillbaka liksom några dagar efter då. Mm. Var bor du någonstans? I Örnsköldsvik. Mm. Så att då hör han av sig och så får du swisha honom. Så han hör av sig om att han behöver lite några hundra lappar då ibland. Stämmer det? Ja. Här? Ja, ja. Du sa att du tror att du gjorde det någon gång i december. Ja, jag för mig att det var strax innan jul. Mm. Hur mycket pengar var det? 400-500 kronor. Mm. Och minst om han sa vad det skulle vara till då? Nej, men oftast när jag lånade ut så var det ju oftast till mat. Och liksom klara dagen ungefär. Mm. Var det någon gång någon diskussion om att han skulle komma upp till jul? Jo, men det tror jag att det var väl diskussion kanske tidigare. Men sen, ja, jag minns inte exakt, men... eventuellt att han kanske skulle till våra mamma liksom, men det blev väl inte så. Nej, vet du någonting om varför det inte blev så? Nej. Du sa att ni blev oroliga i början av januari där och det var någon som ringde 112. Ja, det var våra mamma som ringde och försökte få tag i han liksom och var orolig att det hade hänt någonting. Okej, så då hade du och hon pratat. Var det någon mer inblandad omkring er och Alexander när ni pratade om var han var? Ja, det var mina två andra bröder. Mm. Det jag också tittade med. Mm. Och vad tänkte de? Jag menar, du har upplevt Alexander som rädd vid något tillfälle, låter det som. Vad tänkte de andra? Vad hade de för uppfattning? Jo, men i alla fall ena brodern sa ju det i alla fall, att han tyckte också att Alexander hade, han verkade annorlunda, liksom stressad och ja, pratade mycket osammanhängande, liksom svårt att få ur vad han egentligen vill på något vis. Pratade väldigt snabbt och om olika saker och det var mycket om flickvännen och jobb och ja. Sa han någon gång något om vad han var rädd skulle hända? Nej, inte så tror jag. Ja, är det någonting annat du vill ska komma fram om Alexander? För jag har inga fler frågor till dig. Nej, inte så där spontant liksom. Det var väl de här händelserna som var liksom lite konstiga, udda, den med svishningen och det. Mm. Annars så... Nej, inte mer än så. Nej, då ska vi höra om åklagarna. Har ni haft en nära relation, du och Alexander? Ja, det ska jag väl säga. Han brukar ju komma upp till oss på somrarna. Det brukar ju få bo hos oss då. Om han hade blivit misshandlad eller hotad, tror du att han hade berättat det för dig då? Jag vet inte. Jag tror inte det. Nej. Tror du att han hade berättat det för er mor eller andra bröderna eller något så? Eller så? Ja, man hoppas ju det. Mm. Men jag vet inte. Har ni hört någonting om man har gjort det? Är det något du känner till? Nej.
De här 400 kronorna som du berättade om i november där, var det innan löning precis? Primecrime.se. Jag tror att det var precis innan lön. Ja. Och jag förstod det här på frågan från försvaren att du upplevde att det var konstigt, som att han kanske kände sig att han var ett stort behov av pengar och var rädd. Ja. Var det din uppfattning att de här 400 kronorna skulle vara någon form av skuld eller liknande, att det skulle gå till att betala av en skuld? Nej, det var mer liksom som att han skulle klara sig liksom bara någon dag ungefär. Ja, alltså att pengarna skulle gå till mat och snus och så. Ja. Nej, men jag reagerar på att det var en ganska låg summa för om man pratar liksom, ja, då förstår jag hur du menar. Sen undrar jag, har du någon kännedom om Alexander haft stökigt med droger eller något liknande? Eller umgått sig alltså, fel kretsar? Nej, jag kan inte säga att jag vet det. Men det är klart att man kanske har funderat någon gång att det kan ha varit så. Vilket då, att han har umgått sig fel kretsar eller att han har haft problem med narkotika eller? Ja, man vet inte, liksom, vi bor så långt ifrån varandra också. Mm. Men fel kretsar har man väl alltid liksom tänkt att man hoppas att det inte hamnar i det i alla fall. Mm. Ja, tack. Jag har inga fler frågor. Nej, någonting från Advokat Kallus. Nej, tack. Nej, då vi stänger av inspelningen. Tackar dig, Magnus. Du kanske inte haft någon kostnad för att vara med oss på det här sättet. Nej.